Det är klart för start, lopp 7. Hundra meter kvar till start. De är väg snabb invändigt. 1 Ottens Isa, 2 Forever and Ever, 3 Royal Straight Flash, ändrar längre ut, 4 Massive Hangover. 2 Forever and Ever försöker ta emot, 4 Massive Hangover lyckas också med det. Ryggledaren 1 Ottens Isa hängande sig spåren 5 Hypnotize. Ulf Olsson har bestämt, kör till ledningen med 4 Massive Hangover, får då i ryggen 2 Forever and Ever hängande sig spåren, har 5 Hypnotize varit snart först utvändigt ledaren, får då andra ytter 3 Royal Straight Flush, tredje invändigt 1 Ottens Isa, 4 Massive Hangover kommer upp till första 500 meterna på 11,1. 2 Forever and Ever är ryggledaren ut på sista varvet, 5 Hypnotize först utvändigt, fram genom spåren 7 Naranjo, tredje ytter då för 3 Royal Straight Flush, fjärde utvändigt 11 Real Design avslutar fältet, gör 10 Knockout Keeper i andra spår. Ryggledaren 2 Forever and Ever, tredje invändigt 1 Ottens Isa, 9 Distant Thunder. 7 Naranjo kommer upp utvändigt, de 4 Massive Hangover och höjer tempot avsevärt. Hakar på i ryggledaren 2 Forever and Ever, provar långt bak i kön, ser vi 10 Knockout Keeper. 4 Massive Hangover försöker försvara sig mot 7 Naranjo. Ryggledaren 2 Forever and Ever, tredje invändigt 1 Ottens Isa, 5 Hypnotize i andra standard spår i spåren, 10 Knockout Keeper. In i slutsvängen alltjämt 4 Massive Hangover som försöker försvara sig mot 7 Naranjo. 2 Forever and Ever letar lucka, fram nu tredje spår, 5 Hypnotize mellan hästar, 9 Distant Thunder med tredje spår också, 10 Knockout Keeper. Rygg, galopp i rygg på ledaren för Forever and Ever, även galopp för 5 Hypnotize. In på upploppet, 4 Massive Hangover mellan hästar, 7 Naranjo, längre ut 9 Distant Thunder. Snabbast går nu 9 Distant Thunder, 4 Massive Hangover försöker försvara sig, 9 Distant Thunder. 4 Massive Hangover, 9 Distant Thunder. Det blir Peter Eriksson, 9 Distant Thunder. Ja, här kommer Peter Eriksson som kusk och skötare till 9 Distant Thunder som avslutar V5 med en virvlande finish. Tufft i mål mot Massive Hangover, men ja, Peter, kanske lite dåligt påläst, men har du träffat Distant Thunder tidigare och kört den? Nej, det var första gången. Ja, vad fick du för information? Ja, att den ska vara lite pigg och det var hon verkligen. Det var fullt tryck hela vägen. Hur kände du där du satt? Ja, jag körde ju för att försöka få ett snällt lopp invändigt och hoppas på att få lite lucka och någon bra slant, tänkte jag. Så att, det var väl så jag körde, men ibland kör man ju som en gud och allt löser sig och då kan det bli så här. Var det bra fart över upploppet? Ja, det var det. Kändes ju jättefin hela vägen och låg på hårt. Så att jag var ju helt nöjd med att det var så bra körning. För annars vet jag inte hur det hade gått. Så att, och sen hade jag all tur i världen. Kom ut i andra spår och sen mellan hästar och så fel de utvändigt och fick drömlucka. Så att, men hon gjorde det väldigt rejält. Jag kände ju direkt när jag styrde på att det bet bra och tussarna kvar. Så att, det var en riktigt fin seger. Stort grattis, Peter. Tack så mycket. Ska vi få prata med tjejen här som har fått blommorna. Och hej, grattis. Tack så mycket. Och ditt namn är? Linnea Forsman Nylander. Ja, vad har du för anknytning till hästen, skötare? Ja, jag är hästskötare åt Hans Vedin. Överraskad över segern? Ja, faktiskt. Norsken gick sönder precis innan vi skulle gå ut så att det blev lite kaos. Men det blev bra slut. Ett lyckligt slut. Hans Vedin, hur många hästar har han i stället för dagen? 7 styckna stora hästar. Ja, och då känns det väl skönt med en seger? Ja. Hälsa Hans och gratulera honom. Ja, det ska jag göra.